Benita Winter Jensen er samt det, to ærst valgt til å være Miss Førjær 2016. Første ødlån til Lukkvi, Tøy. Jo, takk for det. Hvordan kjennes det å få at han høyre når vi har valgt Miss Førjær og dømmerne og alt det? Så jeg er ødlån sjokkere, altså jeg skiljer det ikke enn til jeg var sånne vekker jenter og liksom det eneste jeg husker alltid er bare, hun skal, og sånn. Ja, det är bara öliga underligt, men ja, det är bara fantastiskt att jag är glad för idag och jag hoppas, men jag hoppas att jag lyckas jättenär. För nästa år det här förtjänar väl jag vinna ästna. Hur så var det att jag tänkte att de stod av paddeln och kväll? Jag stannade framför att de inte går avskar någon till tilltäckning och hur så är det själv att tilltäckning ett nästa här kväll? Alltså jag har alltid ett nästa ordentligt väl. Alltså vi tyckte det bara så fantastiskt publikum och alltså man följde så välkomna på publikum någon. Men det var nästan öle stressande. Vi alla är öle lika nervar och rösta. Men vi var alla här samman om det och vi hjälpte kvinnerån och ja, ta absolut det som öle nekat. Vi alla var där för en annan. Och processen till att bli av med Sverige är från att man meldade sig till och till att man blir valt. Hur ser man fram till att vara valt till med Sverige eller hur ser den processen vara? Alltså för mig, alltså jag sökte in ett place board out hur i Ellenkaberg dotter. Och ja, och så bara att så var det bara träning, man tränar ju och men alltid så så man nervös och så lite så spalt jag sen till eller så säger man bara att det är så jobbigt när man kom här till som är nu och typ att det fick när gå folk som snackar vi med och mer uppmuntrande år och Börja firma och ja, bara Tori är sin person, hon hjälpte mig öllan ägg för familjen och ens jättna som var samma med vi och så där, ja. Så bra, ja. Kommande år ska alltid stå till Kina kappast, har du nekat över i Kina för? Nej, det har vi inte, så ja, det är sin tur. Jag vet inte, det är nog chockerande att veta vad man ska här till, men det är för spännande, det här är upplevelsefyrse. Det är väldigt erbjudande att köra där för att kappast här, vi alla är här i världen. Ja. Öle uppjonte men jag helt bara a och bara ränja bitcha mig upp i att ha gått fast runt om mig och bara också positivt och ja. Att inte Benita bara valt med förr kvätt kan jag kan bruka han höjer in till i framtiden helt då. Ja, tänna eller gå spårningke. Alltså för mig är så mycket för något störst. Alltså jag känner nu i mig förr så nu ska jag lite vart. Nu ska jag bli öle släckt till att som jag också bara jag blir mig förr och det så står ära och men det som är bara hoppet här är till att först lyckas som vita till att det är ett erböcker och det är ett konstigt att mig förr till att ett människa är böcker man kan mata och till att jag vill inte ha till först skulle så på mig som och andra verkar ut bara här först jag med och till att vita till att få en uppfattning på att det här är sin lika vägar. Jag ser inte att det är böcker, men för att jag bara vet att det här är att ett andra är lika vägar och vill bara vara en uppfattning. Vara fyra andra och hjälpa öronen att komma här som jag kom till. Så ja. Benita, jag vill inte känna att jag gör sig ett lucka. Ja, tack för det.